Du säger egentligen att KD borde bli mer ideologiskt tydligt. Jag tror att det är en bristvara i svensk politik att så lite handlar om idéer, att så lite handlar om visioner och att så mycket handlar om ett sökande efter maktpositioner och regerande. Och självklart så vill varje parti ha så stort inflytande som möjligt, men när det blir den enda dimensionen i politiken, att regera och att ha makt, så tror jag att man går miste om en väldigt viktig del av det som politiken handlar om, nämligen förankringen i sina egna värderingar. Sossarna som starkaste väljargrupp. Det parti som har den äldsta riksdagsgruppen i riksdagen. Det parti som i valrörelsen förra året hade som främsta profilfråga sänkt skatt för pensionärer. Det är en intressant uppgift. Och man skulle kunna tro att jag i min vardag har en närmast oöverstiglig uppgift och jobbar i ständig motvind. Men så är det inte. Nu är jag förstås väldigt partisk i frågan och ni får ta det och förhålla er till det. Men KRU är ett ungdomsförbund som går bra. Kristdemokraterna är riksdagens minsta parti. Men KRU är, enligt de siffror från Ungdomsstyrelsen som presenterades förra veckan, det tredje största ungdomsförbundet i Sverige. Man behöver ett ledarskap som står för en politik som är fast förankrad och tar spjärn i vår unika kristdemokratiska värdegrund och ideologi. Och som kan ingjuta framtidstro för människor, inte bara i Markaryd utan då i hela Sverige. Tre saker. För det första, jag tror vi måste gräva fram den kristdemokratiska ideologin en gång till. Ur våra arkiv, ur våra minnesgömmor och så vidare. Identifiera vad vi menar med kristdemokratisk ideologi. Jag har ju då som ganska ung i det här partiet givet en del av dem som har varit aktiva sedan vi grundades 1964. En erfarenhet utav att nära i tiden här möta ungdomar ute på skolor och gymnasier. Och jag märkte i min tid i ungdomsförbundet och fortfarande när jag är ute och kampanjar på skolor att det är fullt möjligt vad man än kanske tror. Och givet våra opinionsmätningar den senaste tiden eller givet vad många tror att det ska vara svårt att sälja in kristdemokratin till dagens unga. Märkte att det går alldeles utmärkt att sälja in det till en 16-åring. Och förmedla varför kristdemokratin är relevant för en 16-årigs vardag. Som ordförande i äldrenämnden i Uppsala har jag märkt, och det är det nog fler som har förståelse för, varför kristdemokratin med sina värderingar är relevant för den äldre generationen. Varför det är avgörande att det finns ett parti i Sverige som pratar om värderingar. Och jag sa i ett tal på vårt riksting i somras att kristdemokratin verkligen behövs. Och jag är övertygad om att kristdemokratin både har en stor efterfrågan i Sverige och en stor potential. Det grundar jag på sådana saker som jag gav uttryck för i somras. Att när Juholt i det här fallet i dåtid pratade om att det största problemet i Sveriges samhälle idag är att barn växer upp utan tillgång till Oboj och Xbox. Då behövs det kristdemokraterna som pratar om att nej, den största barnfattigdomen i Sverige, det handlar om att det finns barn som växer upp utan sina föräldrar. När Reinfeldt och Borg pratar om att det är det statsfinansiella ramverket som är det avgörande för människors vardag, ja, då behövs det kristdemokraterna där som pratar om hur man ska kunna få ekonomin att gå ihop, som pratar om de andra värderingarna, som pratar om behovet utav att kunna värna familjen, inte att värna arbetslinjen ända in i kaklet så att familjer splittras. Och det här gör att jag trots den dystra rapporteringen som har varit kring kristdemokraterna i många månader nu här, även om den har fallit i skugga av ännu dystrare rapportering i andra partier, så har jag framtidstro för kristdemokraterna. Och jag tror att en stor nyckel till att nyttja den potentialen som jag här ger uttryck för att jag tror att vi har, det handlar om ett ledarskapsskifte. Och jag har under hösten haft möjlighet att få lov att resa tillsammans med Mats Odell
som kandiderar till partiledare i Kristdemokraterna och märkt hur både de 16-åringar som jag är van att träffa på skolor och de äldre som jag är van att träffa på vårdboendena ger uttryck för detta. Uttryck för att man vill se någon som kanske ännu bättre kan ta vara på den här potentialen än vad vi har gjort de här senaste åren. Som taxichauffören sa till mig när jag åkte för att hämta den här fina backdropen. Ja, alltså jag tror Kristdemokraterna, alltså ni behöver en ledare, inte bara en försäljare. Och det tror jag verkligen. Och det tror jag är både bra för att förlåta framtiden. Tack så mycket.